Hej och välkommen till denna film som ska handla om cellmembranet, transport över cellmembranet samt osmos. Cellmembranet finns runt om cellen och gränsar cellens inre från cellens yttre. Själva membranet är utbyggt av något som kallas för fosfolipider, som finns i dubbla lager. En fosfolipid är uppbyggd av en polär huvudgrupp, och det är det vi ser här uppe. Hydro betyder vatten, fil betyder tycka om. Huvudgruppen tycker alltså om att befinna sig i vattenmiljöer. På den här lilla huvudgruppen så sitter två svansar. Och det ser vi där. Och det ser vi där. Dessa är utbyggda av fettsyror och de är hydrofoba. Hydro betyder vatten, fob inte tycka om. De är alltså vattenskyende. Om vi tittar på den här bilden som beskriver uppbyggnaden av cellmembranet, så ser vi att de här fosfolipiderna bygger upp cellmembranet med dubbla lager. Då har vi här, då har vi huvudena och sen svansarna. Och sen har vi huvud här och svansar. Detta medför att innanmätet i cellmembranet, det som är här inne, är ju vattenskyende, medan emot cellens yttre och cellens inre är vattenälskande. Förutom fosfolipiderna byggs cellmembranet även upp av proteiner som fungerar som kanaler för ämnen som inte fritt kan ta sig in och ut ur cellen över cellmembranet. Vi har även kolesterol som fungerar som ett stadgande för att ge den här cellmembranet lite mer stabilitet. Om vi tittar på transporten över cellmembranet så skiljer på något som kallas för passiv och aktiv transport. Vissa ämnen kan fritt passera cellmembranet, men de allra flesta behöver pumpas över med hjälp av proteiner. De här proteinerna kan ju vara selektiva och direkt anpassat bara för att över vissa typer av ämnen. Vi skiljer alltså på passiv och aktiv transport. Jag ska börja med den passiva transporten. I den passiva transporten behöver cellen inte tillföra någon energi då ämnet rör sig med koncentrationsgradienten. En del ämnen kan ta sig direkt över cellmembranet, exempelvis vatten och syre. Andra tar sig via kanalprotein. Denna process kallas för diffusion och sker för att utjämna koncentrationsskillnader. Så när jag säger att det rör sig med koncentrationsgradienten så betyder det att det gör det för att den ska utjämna koncentrationsskillnaden. Så har vi högre koncentration av ett ämne inne i cellen än utanför cellen, så kommer då den, i den här passiva transporten möjliggöra att vi utjämnar den här koncentrationsskillnaden. Detta är alltså tvärt emot den aktiva transporten. För i den aktiva transporten tillför cellen energi för att möjliggöra en transport. Ämnena rör sig i motgående riktning och kan då öka koncentrationsskillnaderna. För att detta ska vara möjligt måste ju cellen pumpa ämnena. Detta är alltså inget som sker av sig själv som i den passiva transporten. Utan i den aktiva transporten så pumpas ämnena mot koncentrationsgradienten. Det vill säga man ökar koncentrationsskillnaderna. Och då använder man de här proteinerna som då pumpar över det. Och för det behöver man också tillföra energi. Sista begreppet vi ska ta upp är osmos. Vatten har ju högst koncentration när det är absolut rent. I kranvatten som ni kan få hemma eller i skolan så är det ju även andra ämnen lösta i vattnet. Så det är ju inte 100% rent vatten. Så att i vårt vanliga vatten så finns det även lösta salter och andra ämnen. Ju mer jon eller ju mer lösta salter vi har i vattnet, desto lägre blir ju koncentrationen av det rena vattnet. Vatten kan fritt ta sig in och ut i cellen via cellmembranet. Men det kan faktiskt inte joner göra, eller salter. Så cellens natriumklorid-koncentration, alltså vanligt salt, är 0,9%. Skulle det vara högre av den här salthalten utanför cellen så kommer därför vattnet att gå ut från cellen för att jämna ut koncentrationsskillnaden. Saltet rör sig inte eftersom cellen då måste pumpa över saltet. Och det är ju mer energimässigt fördelaktigt för cellen att skicka över vatten än att pumpa in då saltet.
Så tvärtom sker det då om vi placerar cell i absolut rent vatten. Då har vi en högre salthalt in i cellen än utanför cellen. Då kommer vattnet istället ta sig in i cellen för att utjämna koncentrationsskillnaderna. Saltet kommer inte ta sig ut ur cellen för att då måste det ju pumpas ut. Dessa processer där vattnet används för att utjämna koncentrationsskillnaderna är ju den process vi kallar för osmos. Och det är också den processen ni i kursen kommer att genomföra en laboration på. Det var allt för den här gången. Tack för att ni tittade!